Tjenare boys! Välkomna tillbaks till Modos säsongsläge. Och som ni kan se, jag hoppar in direkt så ser vi att vi ligger i tredje plats i ligan. Vi hoppar in på kalendern och kollar hur det gick förra gången. Ni vet redan det och jag vet också eftersom jag spelade in video på det. Men om vi kollar throwback lite så förlorade vi mot Örebro med 1-0. Torskade mot Luleå med 6-3. Den matchen kommer jag verkligen ihåg eftersom det gick riktigt dåligt. Så kommer vi tillbaks lite och sen bara... åkte det rakt ner igen. Sen var vi mot ärkerivalerna Frölunda och även 4-1 mot Skellefteå. Så dagens matcher är mot Brynäs, Karlskrona och sen två HV-matcher. Så det kommer bli kul alltså. Så är ni taggade, glöm inte att lämna like på videon. Som sagt, är ni nya till kanalen, glöm inte att prenumerera. Och ni har väl inte missat min Far Cry-video också. Den finns i beskrivningen och i ett litet utropstecken typ uppe i högra hörnet eller någonting på videon. Så hoppar vi in mot Brynäs. Och glöm inte en sak till. Jag har ett nytt Instagram-konto, Badebosa Instagram. Det är alltså för den här YouTube-kanalen. Så glöm inte att gå in och följa den också, för jag kommer börja göra giveaways så småningom. Lägga ut bilder där ni ska gilla och ja, kommentera bla gilla och, ni fattar principen för att delta i giveaways. Och så kan ni gärna kolla in min andra kanal också, finns också i beskrivningen. Kommer börja lägga upp en serie där som kan vara rolig att följa. Men nu simulerar vi första perioden och ser att det står 1-1. Så vi ser här, vilka gjorde målen i? Mattias Tedenby som gör målen och Johnson, jag vet inte om det är, ingen aning vad han heter i förnamn faktiskt. Men 1-1 som sagt, vi simulerar andra perioden och ser att det står 2-2. Mikkelsson, nya backen, eller ny... det är nyaste förvärvet tror jag va, men... jag tror det är nyaste förvärvet och Wesson för Brynäs. Så vi simulerar sista perioden och ser att det blir 3-3. McMillan gör målet och Salmela gör målet för Brynäs. Så det är liksom ett varje period. Så vi simulerar sista perioden och ser att det är skott som avgör matchen för Brynäs. Så vi åker på en förlust. Okej, vi hoppar direkt in i andra matchen. Det är mot Karlskrona som sagt. Tror vi kan vinna det här, jag tror vi kan vinna det här. Johan Ryno är första kedjan. Vi kommer köra med samma kedjor som vi gjorde när vi avslutade sista episoden. Om ni kommer ihåg det så ändrade vi lite i kedjan. Alltså det funkade bra på slutet alltså. När vi ändrade så vann vi båda. Vi vann mot Frölunda och mot Skellefteå. Så det här ska nog kunna gå vägen boys. Bra, bra där skröda. Och så får du tillbaka den. Och så hittar vi där då. Och vilket mål det är, Joel Eriksson Ek. Vilket mål. Vilket jäkla mål. Och Joel Eriksson Ek sätter dit den igen. Alltså först, väldigt bra tackling där av skröda. Butler får den, droppar den fint till skröda där som... passar tillbaka till Butler som hittat över till Joel Eriksson som gör inga misstag utan snärtar upp den i krysset och det är 1-0. Fan vad gött boys. Okej boys, andra perioden 1-0. Modo står det och ja, vi börjar med första kedjan alltså. Ryno har gjort ett bra jobb idag så han får börja alltså. McMillan har varit ganska osynlig men han kommer här och han kommer göra 2-0. Hur fick han stopp på den där? Skämtar du? Aj, vad det är så nära. Det är så nära. Kom igen, brothers. Sätt den nu då. Fan. Hur fan fick han tag i den där? Jag trodde den skulle glida in, men aj. Vilken jävla räddning. Fan! Åh, vad snabbt de gjorde mål där på powerplayet alltså. Pff, tog 10 sekunder. Väldigt dålig boxplay av Moda alltså. Om jag minns rätt när vi kollade upp... var det förra episoden vi kollade upp det, hur vi hade, vad vi hade i boxplay? Alltså, det var fruktansvärt dåligt alltså. Okej, boys. 5-3. Jag har tagit timeout. Det här måste ju vara mål nu. Och Ryno vinner till eget. Det här kan inte bli bättre. Kom igen nu, ja. En minut kvar av matchen. Nu etablerar vi ett spel här. Och så gör jag en sån där passning. Alltså, vad fan håller jag på med? Fan, 11 sekunder kvar. 11 sekunder kvar. Kom igen nu då, boys. Vad tror ni? Kan vi göra mål, boys? Pausa videon och kommentera. Kommer vi göra mål eller inte? Det är 10 sekunder kvar. Kom igen nu. Eriksson Ek. Hittar över till Mick Flicker som missar pucken. Kom igen, vi har en chans till. Vi har en chans till. Där!
Alltså, vad dåligt av mig. Det är så dåligt av mig alltså. 5-3 minuter och jag lyckas inte göra mål. Men Ickeson, vad gör du? Herregud, vad han åkte bort sig där. Och... vad... Sådana viktiga poäng som vi tappar där. Skämtar du? Det är ju så dåligt alltså. Det är så dåligt. Okej, så nu är det 2 HV-matcher i rad. 2 viktiga matcher också. Vi har börjat den här episoden med 2 förluster, vilket är riktigt, riktigt, riktigt dåligt. Alltså, jag fattar inte vad vi håller på med. Det var samma sak förra episoden. Men simuleringsmatch mot HV nu och sen spelmatch mot HV. Så vi hoppar in i simuleringen direkt. Vi hoppas på vinst. Vi simulerar första perioden 1-1. Vi får se vilka som gör målen. Kom igen nu då. Emil Pettersson verkar vara. Jajamensan. Emil Pettersson och Fredrik Sandberg tror han heter. Jag är inte helt säker. Fipsa. Jag vet fan. Jag har ingen aning alltså. 4-1. Chris Abbott. Vad är det han är? Tim Britén. Ja, jag vet vem det är i alla fall. Britén och sen Messaros. 4-1. 5-2. Niklas Hård på Almqvist. Alltså, vad är det som händer den här episoden? Alltså, vi har 3 matcher spelade och 3 förluster. Alltså, nu måste vi vinna den här matchen. Alltså, det är ju pinsamt om vi torskar alla 4 matcher den här episoden. Okej, boys, nu kör vi. Och om jag såg helt rätt så ligger HV faktiskt på en tredje plats. De har tagit tredje platsen från oss. Så vi har åkt ner på en fjärde plats nu. Så det här är kamp om tredje plats, tror jag. Kom igen nu. Broadhurst nära där och kommer förbi. Han har Booth och Havla. Det är en massa gamla free agent-spelare här som HV har värvat in. Och vi åker på en utvisning direkt också. Det här... Det är utvisningar som sänker oss. Alltså. Vi måste sluta ta massa onödiga tripping-utvisningar och sådana grejer. Ja, men snälla, vad håller vi på med? Vi tacklar varandra och... Alltså boxplayet är för jävla dåligt alltså. Det är så dåligt. Alltså vad gjorde jag där framför mål? Jag liksom skulle täcka skott och tackla sönder mina egna spelare istället. Fan. Två noll. Efter 4 minuter ungefär. Alltså den här starten, boys. Den här starten var 2-0 efter 4 minuter mot HV. Och förra matchen slutade 5-2. Det här kan ju fan leda till tvåsiffrigt där alltså. Ja, men snä. Vi skämmer ut oss på hemmaplan alltså. Vi skämmer ut oss på hemmaplan. Eller ja, okej, det var inte hemma. Men va? Hemmalag? Ja, jag skit samma. Jag fattar. Vi skämmer ut oss på bortaplan då. För våra borta supportrar alltså. Det här är ju fruktansvärt dåligt alltså. Men nu, Tedenby. Snabba skridskoskär. Droppar den till Torp som kommer långt. Torp hittar tillbaka sig. Tedenby, och är det 3-1, det är 3-1. Mattias Tiedemi mot sitt gamla lag HV71 och det är 3-1 reducerat för Modohockey. Det var viktigt alltså, det där var riktigt viktigt måste jag säga. Jävlar vad gött. Tror vi får undvika att köra cross-crease eller? Jag tror vi får liksom sikta på... Fyra ett. Chris Abbott. Bure, vad gör du för något? Du har ju fan gått hål i din plockhandske, eller vad är det med dig? Det känns som både boxplay och powerplay funkar ju inte nu, kom igen. Så sör till Mick Flicker! Åh, vilket mål det är! Det är mål! Yes! Mick Flicker sätter dit reduceringen. 4-2. Fan vad gött, jag som sa att powerplay funkar. Då kommer Jacob Mick Flicker fram. Mycket fin dragning där, snabb liten backhanddragningen där och lägger upp den i krysset. Fin passning där också av Joel Eriksson Ek tror jag det var.
Telemu var det, och Joel Eriksson gick. Så Telemu 2 poäng mot sin gamla klubb. Det är skönt det alltså. Fan! Vad var det där för bullshit mål då? Martin Havlat och Booth och Weiss. Det är bara man som gamla NHL-spelare. Fan också. Fint där, Joel Eriksson Ek. Och det är mål, det är Skröde som gör målet. Åh, vad snyggt. Och den sista av Jacob McFlicker och Joel Eriksson Ek. Åh, vad gött det är. Kom igen nu då. Två måls upphämtning igen. Nu gäller det inte att släppa in en puck direkt. Åh, vad gör Kwiatkowski då? Vi måste vara där i något. Och så hittar vi crosskrisen till Macmillan och Esberg. Holy moly banana chakanana, vilken räddning. 5-3 igen. Kom igen, nu ska, måste vara bättre än förra matchen nu, kom igen. Nu har vi ju, det här är ju golden. Ja, jag vet inte vad jag ska kalla det. Så kom igen då. Macmillan, du har den. Yes, yes. Och så Butler, stolpen. Campoli failar. Campoli failar. Kom igen då. Ner till McMillan som tar emot dem i skridskon. Varför? Kom igen, Butler. McMillan till. Åh, oh, men vad är det för passning? Åh, oh, kom igen. 40 sekunder kvar. Det här, det kan gå. Det här kan gå. Kom igen. Över till McMillan. Nu, 36 sekunder kvar. McMillan håller i. Åh, oh, det där måste ju varit räddning och typ ribban eller någonting. Men Rino. Rino. Hittar Kwiatkowski. Vilken räddning av Esberg. Åh, så Rino. Kom igen nu då. 21 sekunder kvar. Kan det bli mer intens? Kan det bli mer intens? Kom igen nu då. Det är sjukt om vi hämtar upp det här. Det är sjukt om vi hämtar upp det här. Kom igen nu då. Vinteket. Nej. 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 Varför vinner jag många teckningar, men när det väl gäller så torskar de där jäkla teckningen. Kom igen, Bjura, ut fort. Nu har vi läget, kom igen. Tedenby mot sin gamla klubb. Ska han sänka dem? Ja, det är för sent va? Lägg på skott. Men vad var det där för något? Torsk igen. Fyra matcher som vi torskar. Av fyra möjliga. Men jag måste säga att den här matchen var, vi spelade bra på slutet alltså. Vi spelade riktigt bra, kolla Martin Havla, 4 poäng. Men vi spelade riktigt bra ändå tycker jag. Vi var nära att hämta upp 4-1 underläge, eller 4-3. Nej, jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg vad det var. Jag kommer inte ens ihåg vad det var. Kommer inte ens ihåg hur mycket det stod alltså, men simulerar vi så kan vi se att vi fortfarande ligger på en fjärde plats, så vi har åkt ner en placering i den här videon. Inte allt för farligt alltså. Jag tror vi har ändå slutspelsplatsen. Så om ni har gillat videon boys, glöm inte att lämna en tumme upp. Uppskattas rejält. Kommentera också. Som ni vet, jag älskar att läsa era kommentarer. Jag älskar att se likes. Det är det som är det bästa alltså. Likes och kommentarer. Det är det som är det bästa alltså. Prenumeranter och sånt, fine. Det är kul att se alltså. Men kommentarer och sånt, det är det roligaste som finns alltså. Och som sagt, glöm inte att lämna en, ja, det har jag redan sagt, jag skulle inte ens det jag skulle säga så. Men som sagt, glöm inte att kolla in Instagramen också om ni vill vara med på giveaways framöver. Följ min andra kanal också om ni vill följa min serie. Jag kommer inte berätta vad det är för serie än. Det får ni se om ni går in och prenumererar på den kanalen. Och missa inte min Far Cry-video också som är ute nu. Även om det inte är NHL eller FIFA, så ge Far Cry ett försök. För det är riktigt, riktigt kul. Riktigt bra spel också, så får ni ha det. Underbart boys, ni får en fortsatt trevlig helg faktiskt. För ja, den här kommer upp på helgen. Så boys, see you later, alligator.